kommer en öppen näring och kan betyda att vi nästan vägringar kan få och även tidsfel. Även Elenius journalist som är spisansklubb med Kjellkin och Nova. Nej, fel. Satsen. Så alla är väl värda en applåd. Här har vi då start nummer 26. Kom igen nu då! Det är Emily Merenius från Alingsås Brukshunds klubb med sin Shetland Sheepdog, svenska agility champion Would Miss My True Lily, som kallas för Sassy. De hade fem fel i förra loppet. Ja! Bra! Bra! Emily Merenius från Alingsås Brukshunds klubb går ut med startnummer 16. Hennes Shetland Sheepdog heter Would Miss My True Lily. Hon är hoppchampion. Teddy går upp i en ledning med 1,39 fel totalt över de två loppen. Emily Merenius från Alingsås Brukshunds klubb med Kjellkin Sassi. Det Would Miss My True Lily. De låg på sjunde plats med 1,11 fel efter första loppet. Det var det. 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 Det var